Det går att ladda hem svaren från ett anmälningsformulär på Canvas och öppna filen i Excel för att få en sammanställning. Innan jag visar hur du kan göra det vill jag påminna om att ett anmälningsformulär är en behandling av personuppgifter. Rådgör med högskolans jurister om du har frågor om hur du får ladda hem och använda listor från Canvas. Hur du gör, det ska jag visa dig nu. Jag har här min anmälan till valbara seminarier. Och för att ladda hem det så går jag in på undersökningsstatistik. Och här allra högst upp så klickar jag på knappen studentanalys. Och sen sparar jag den filen och ser till att jag vet var jag har sparat den. Sen tycker jag det är enklast att öppna filen inifrån Excel för att se till så att jag får det rätt med ÅÄÖ. Så jag börjar i Excel med att öppna en tom arbetsbok. Och här går jag till fliken data och så väljer jag att jag vill hämta data från en fil och då är det en text-csv-fil som jag har fått från Canvas. Och jag hittar den här där jag sparade den och väljer att jag vill importera. Och du ser här att det blir lite knas med ÅÄÖ och det fixar jag genom att här uppe välja att filursprunget är Unicode UTF-8. Jag har ingen aning om varför det ska vara just det, men det brukar funka. Och när jag har valt det, då blir det rätt med ÅÄÖ. Och så väljer jag läs in. Och då får jag in anmälningarna här. Och jag får en del onödiga kolumner, så de kan jag helt enkelt bara markera och gå till start och välja att ta bort dem. Och här kommer anmälningarna till de olika seminarierna och svaren på fritextfrågan.